Jag ska visa dig hur det lättliga kunna bygga en kompostskipan jag har hemma i Gärnum. Hessen kompostkassen är byggd ur endurnuttum plattum og for å trykke oss at tilfellet boradykt og ikke eitra, så har vi hukt vel etter stemplene som jo her, alle stedene, for jeg kan at det ikke eiterevne i sjølven plattum. Så har vi byggt 4 vegger og et låg. Och låt för vi kunna släppa till rummen. Innanför har vi kvar höstnaträ. För att trycka att råttor inte skulle släppa in i kompost. Och så är någon här har vi trycka plattar sjunter och så har vi sett brättarna samman så han är tatter. Och det är för att göra rummet så helt som görligt. Och för att omgänga att råttor skulle släppa in. Det som vi så i hållt vi att göra här, till att vi sätta en kylavägg upp, så vi fyller i andra rummet först. Och av och av ska man så vänta till runt som i här, och där kan man så göra vi har flyttat det över hinmen. Till för att hålla kompostprocesserna skärande. Några dömer om kvärt du kan köra i komposten kaffefilter. Då du gör kaffe, så istället för att tvätta det sköljspanna, så kör du det bara i komposten här. Vi filtrerar ju alla. Surrevla skal til dømes, for du flås noen surrevler, så kan du eisne køyre til nere i her. Du kan skåre etjaskal i, det er godt for komposten. Og annars imisk slø av grønmet. Alt det borstekastet som du vanliga hever i køkenen, som grønt borstekast, det kan du køyre i kompost. Ikke køyre kjøtt, ikke køyre fisk og annet tøyler. Vi har gjort en liten vedlæring om hva det for evner som man kan køyre i kompost. Så är så att du lättliga kan svära under att göra din egna kompost. Did you finish?